Nej, för nu har du dina äckliga fötter på min. Ja, men de är svettiga. Jag vill ta bort. Ja, men de är svettiga. Jag vill ta bort och så säger jag så. Nej. Jo. Nej. Åh, du, din jävel. Ta bort dina förbannade fötter. Men flytta på dig då. Nej, för det får du göra. Nej, men jag... Aj! Jävla kioskmongo. Japp. Det ska jag. Ja, vilket coolt ord du kom på. Nej, vadå? Köttmongo. Okej. Okay.